Well, that was a big night last night. Det var en stor kväll igår. Really laid a lot of foundation last night. Jag la en massa grund igår. And we're going to go more into eschatology this morning. Så jag går in mer på eskatologin den här morgonen. Last night we covered the covenants and the canons. Och igår så tog vi ut med det här med förbunden och kanikerna. So we could make a very big picture to start with. Så vi kunde ha en stor bild att börja med. But this morning, Men den här morgonen we are going to talk about the one world ruler. så kommer vi tala om en världshärskare. Depends on who you think that is. Det beror på vem du tror att det är. That could be Jesus. Det skulle kunna vara Jesus. But most of us think of the Antichrist. Men de flesta av oss tänker på Antikrist. The concept of an evil one world ruler Det här konceptet där man tror på en ond världshärskare doesn't come from just one passage of scripture. kommer inte bara från ett enda avsnitt i Bibeln. Remember we had on the board the different systems of understanding? Ni kommer ihåg att vi hade skrivit upp här på tavlan de olika systemen av förståelse. In the futurism understanding, I futuristiska förståelsen there's a teaching that says that in the end days så finns det en undervisning som säger att i ändens tid there will be one individual who arises. så kommer det vara en individ som reser sig upp. And if you read the American novels, Om du läser de amerikanska romanerna that person usually has a Russian sounding name. så för det mesta den här personen ett ryskklingande namn. And they will rule over the whole world Och de kommer att regera över hela världen for a 7-year period. under 7 år. This is what we've heard, right? Yes? Det är vad vi har hört, eller hur? This concept is Det här konceptet it's a combination of different passages in scripture. är en kombination av olika avsnitt i Bibeln. And I want us to get a real clear look at that Och today. jag vill att vi verkligen ska ta och titta ordentligt på detta idag. There's one section in Daniel chapter 9, Det finns ett avsnitt i Daniel 9 and we're going to look at that a lot today. och vi kommer titta mycket på det idag. And it talks about the prince that is to come. Det står om prinsen som ska komma. There's also, in Revelation, there's a character called the beast. Och i Uppenbarelseboken så finns det en karaktär som kallas odjuret. In 1 John, there's something called the Antichrist. Och i första Johannes finns det något som heter Antikrist. And in 1 Thessalonians, there's something called the man of lawlessness. Och i första Thessalonikerboken så står det om brevet så står det om laglöshetens man. What the futurist does is combines these four into one. Futuristen gör det att han kombinerar de här 4 till en. So they take from John's prophetic vision, the beast, De tar från Johannes profetiska vision odjuret, from John's letter, the Antichrist, från Johannes brev Antikrist from Paul's letter, the man of lawlessness, och från Paulus brev laglöshetens man and from 700 years earlier from Daniel, och från 700 år tidigare i Daniel the prince that is to come. den prinsen som ska komma. And they create one character out of Och så this. gör de en person, karaktär av detta. And it's a future one world ruler. Och det är en framtida världshärskare. What I would like to do this morning Och jag skulle vilja göra här idag. is to look at each of these passages individually. Det är att jag skulle vilja titta på var och ett av dessa avsnitt. Because I don't believe that they belong together. För jag tror nämligen inte att de hör ihop tillsammans. I believe we've created a cartoon version of the Antichrist. Jag tror att vi har liksom gjort en slags serieteckningsversion av Antikrist.
by mashing these four things together genom att liksom mosa ihop de här 4 sakerna that don't go together. som inte funkar ihop. So we'll start with Daniel chapter 9. Vi ska börja med Daniel 9. It would be helpful if you want to join me there. Det vore bra om ni kunde följa med mig dit. In this passage, Daniel has been praying, I det här avsnittet så har Daniel bett. and an angel named Gabriel comes to visit Daniel, Och en ängel som heter Gabriel kommer och besöker Daniel. and he gives him a very specific prophetic word. Och han ger honom ett väldigt specifikt profetiskt ord. And we'll start in verse 24. Vi ska börja i vers 24. 70 sevens are decreed for your people and your holy city, to finish transgression, to put an end to sin, to atone for wickedness, to bring in everlasting righteousness, to seal up vision and prophecy, and to anoint the most holy place. För ditt folk och din heliga stad är 70 veckor bestämda innan ondskan hejdas. Synden stävjas och skulden sonas innan den eviga rättfärdigheten kommer i dagen. Den profetiska synden besegras och det allra heligaste invigs. Now, it doesn't matter what version of eschatology you come from. Det spelar ingen roll vilken version av den här eskatologiska synen du kommer ifrån. There's agreement about the numbers in this passage. Det finns ändå att man är överens om antalet i den här siffrorna i den här avsnittet. 70 times 7 is 490. 7 gånger 70 är 490. And in this passage that it's predicting 490 years. Och i det här avsnittet så förutsäger man 490 år. So all of the end time views agree about that number. Alla olika syner på hur det kommer att avslutas ändens tid, de är överens om den här siffran. So we have 490 years. Vi har 490 år. And he says you have 490 years to get your act together. Ni har 490 år på er att liksom få till det här. That's my summary. Det är min summering. But that's basically what he says. Det är ungefär vad han säger. To clean up your messes and get your act Att together. liksom rena upp eran oreda här och bara få till det här på ett bra sätt. So God is extending 490 years of grace to them. Det är att Gud egentligen räcker 490 år av nåd till dem. So this is good. Det är bra. So we're going to put a timeline, Vi ska rita upp en tidslinje. and it's 490 years long. Det är 490 år lång. Then in the next verse, I nästa vers he says, "Know and understand this. From the time the word goes out to restore and rebuild Jerusalem, until the anointed one, the ruler, comes, there will be 70 sevens and 62 sevens. It will be rebuilt with streets in a trench, but in a time of trouble." Detta ska du veta och besinna. Från det att ordet utgick om Jerusalem ska återställas och uppbyggas till dess att den som är smord till förste kommer ska det gå 7 veckor. Under 62 veckor blir sen staden återuppbyggd med gator och vallgravar. Men en tid av måndag. You can say we have a timeline that has 490 years, Vi kan säga att vi har en tidslinje som har 490 år. but we don't know when the time clock begins ticking. Men vi vet inte när den här tidsklockan börjar ticka. So verse 25 tells you when the clock starts. Så vers 25 här talar om för oss när klockan börjar ticka. That there will be a word that goes out that says to rebuild and restore Jerusalem. Det kommer vara ett ord som går ut att vi ska bygga upp och återupprätta Jerusalem. Now remember, Daniel is a captive in Babylon.
Kom ihåg det att Daniel, han är ju en fånge i Babylon. Jerusalem has been destroyed. Jerusalem har ju blivit förstört. It's not until Ezra and Nehemiah go back to rebuild Jerusalem. It's later. Det är inte förrän senare som Esra och Nehemja går tillbaka till Jerusalem för att återuppbygga det. So Gabriel the angel says we have to wait for the edict to rebuild Jerusalem. Och Gabriel, ängeln, säger att vi måste vänta på det här påbudet att vi ska bygga upp Jerusalem. We have a record of that in Ezra chapter 7. Det kan vi läsa om i Esra kapitel 7. Verse 12 through vers 26. 12 till 26. So we won't read that right now. Vi ska inte läsa det nu. But it's from King Artaxerxes Det är från kung Xerxes in Ezra chapter 7. i Esra 7. And the time that he gives the edict to rebuild Jerusalem Och från den tiden då han ger påbudet att återuppbygga Jerusalem, is the year 457 BC. då är det 457 före Kristus. So now we start counting down from 457 BC, Nu börjar vi räkna ner från 457 före Kristus. and our 490-year timeline begins. Och då börjar våran 490 år gamla långa tidslinje. You understand so far? Förstår ni så långt? Okay. Now, it tells us in verse 25 Står i vers 25 that from the time the word goes out to restore and rebuild, från det att ordet går ut för att uppbygga och återuppbygga until the anointed one, the ruler, comes, tills dess att den som är smord till förste kommer, there will be 70 sevens ska det gå 7 veckor eller 7 gånger 7 and 62 sevens. och 62 veckor. Now, 7 sevens and 62 sevens, 7 gånger 7 och 62 gånger 7. we're going to put some little bit of math up on the board together. Fast göra lite matte här tillsammans. Now, this is what we saw earlier, right? 490 equals 70 times 7. Vi ser det att 490 är 70 gånger 7. Now we're going to put over here 69 times 7 69 gånger 7 equals 483. 483. Now look at verse 25. Titta på vers 25. He says 62 and 7 sevens, which is 69 weeks. 62 veckor och sen 7 veckor. Det blir alltså 69 veckor. So instead of 70 times 7, he says 69 times 7. Så istället för att säga 70 gånger 7 så säger han nu 69 gånger 7. Starting back here Som börjar här. and counting out not to 490, but counting out to 483. Och då blir det inte gånger, alltså ända bort till 490 utan till 483. Which leaves you with a 7-year period left over. Som lämnar det alltså med en 7-årsperiod som blir över. Do you follow so far? Förstår ni så långt? You know, that wasn't the most fun part of the seminar. Det var inte den roligaste delen av det här undervisningspasset. Now, still up to this moment, Men ända upp till den här stunden everybody agrees with what I've said. så är det så att alla håller med om det jag It sagt. doesn't matter what your eschatology Det is. spelar alltså ingen roll vilken eskatologi du har. These numbers are used the same way by every system. De här siffrorna används på samma sätt i vilket system du än tänker. If you hold to the futurist view, Om du håller dig till den futuristiska synen you take this leftover 7-year period så tar du den här 7-årsperioden som är över
and you turn it into the Great Tribulation. Och då vänder du det och gör det till den stora vedermödan. This is where the 7 years of hell on earth comes from. Det är härifrån det här 7 år av helvetet på jorden kommer. It's not in the book of Revelation, and they know that. Det står inte i Uppenbarelseboken och det vet de. There's no 7 years mentioned in the book of Revelation. Det finns ingen plats i Uppenbarelseboken där det står nämnt om 7 år. Or in anywhere in the New Testament. Eller någonstans i Nya Testamentet. In the book of Revelation, it talks about 3.5 years. I Uppenbarelseboken står det talas om 3,5 år. And it mentions it a few times. Och det står några gånger. It actually mentions 3.5 years 5 times. Det står alltså 3,5 år står på 5 ställen. But no 7-year period. Men ingenstans står det om 7-årsperiod. This is where they get the 7 years. Det är här de hämtar sina 7 år. Now this is a new concept. Det här är ett nytt koncept. It wasn't until the Schofield Bible that we talked about last night Det var inte för den här Schofields bibeln som vi pratade om igår kväll that the 7-year tribulation became well known. som den här 7-års vedermödan blev välkänd. If you were a futurist before the Schofield Bible, Om du var en futurist innan den här bibeln kom ut, the focus was on the 3.5 years in the book of Revelation. då var fokus på de här 3,5 åren som står de i Uppenbarelseboken. So the older futurist books talk about 3.5 years of hell on earth. Och de äldre futuristiska böckerna, de talar om 3,5 år av helvetet på jorden. And if you go back further, Om du går ännu längre tillbaka, there were futurists who only believed in a 30-day hell on earth. så var det futurister som bara trodde på en 30-dagars period av helvetet på jorden. They connected it to the 30 minutes of silence in heaven. Och det satte de samman med de här 30 minuterna av tystnad som var i himlen. So there's been a lot of understandings over the centuries. Det har alltså varit olika typer av förståelse genom århundradena. Have you heard of the Bible commentary written by Matthew Henry? Har ni hört talas om bibelkommentaren som Matthew Henry har skrivit? It's very well known, Välkänd. and it's from the 1800s. Det är från 1800-talet. And in the 1800s, the commentaries are more trustworthy. Och på 1800-talet så var kommentarerna mer trovärdiga. They were written before the Schofield Bible, De skrevs innan den här Schofield-bibeln. and so they give a more historical presentation. De ger en mer historisk presentation. What Matthew Henry writes about Daniel chapter 9 Vad Matthew Henry skriver om Daniel 9. he says this: Han säger så här. we have in Daniel chapter 9 Vi har i Daniel kapitel 9 the most illustrious prediction of Christ. den mest Beautiful. illustrativa beskrivningen av Kristus. And of gospel grace Av evangeliets nåd in all of the Old Testament. i hela Gamla testamentet. So this was understood before in a different way. Så det här förstods tidigare på ett annorlunda sätt. That this passage was about Jesus. Att det här avsnittet handlade om Jesus. So when it says, from the time the word to rebuild Jerusalem goes out, Och när det står då att från den tiden då ordet om att Jerusalem ska återuppbyggas until the anointed one, the ruler, tills den som är smord till att regera, there will be 483 years. så ska det vara alltså 483 år. So Matthew Henry Så Matthew Henry thinks that that's talking about Jesus, tror att det här handlar om Jesus, not about the Antichrist. inte om Antikrist. 483 years 483 år
brings you to the year 27 AD. Får det att komma till året 27 före Kristus. Efter Kristus. Some of us think, oh, that's close to Jesus, right? Det är rätt nära Jesus, eller hur? A lot of us, we know that Jesus was 30 years old when he began his ministry. Flera av oss vet att Jesus var 30 år gammal när han började sin tjänst. And we think that he was born in 0. Och vi tänker oss att han föddes år 0. He actually wasn't born in 0. Men han föddes faktiskt inte år 0. Our calendars are a bit off because they were created over a century later. Våra kalendrar stämmer inte riktigt för de var skapade över 100 år senare. We know that Jesus had to go and hide in Egypt as a small child. Vi vet att Jesus behövde gå till Egypten för att gömma sig när han var liten barn. Until King Herod died. Ända tills Herodes dog. And history tells us that King Herod died around 3 BC. Och i historien så står det att Herodes dog 3 år före Kristus. Före år 0. So if Jesus is born back around 3 BC, så om Jesus föds alltså 3 år före tideräkningens början, between 4 and 3 BC, mellan 3 och 4 före vår tideräknings början, then he'll begin his ministry at 30 years old at 27 AD. Då börjar han alltså sin tjänst 30 år gammal, 27 år efter Kristus, som man säger med våra nya tideräkning. He doesn't start his ministry in 30 AD. Han började alltså inte 30 efter Kristus. And he ministers for 3.5 years. Och han betjänar i 3,5 år. Which brings us to 30 AD. Det gör att vi kommer till 30 efter Kristus. Are you still following? Följer ni med? So, from the time the edict goes out to restore and build Jerusalem, Från det att påbudet går ut för att man ska återuppbygga Jerusalem, until 483 years later, ända till 483 år senare, when the anointed one, the ruler, comes. när den smorde, den som ska regera, kommer. So it's a prediction of Jesus' arrival on the scene. Det är alltså en förutsägelse om att Jesus ska komma in på scenen. Daniel is given the exact year that Jesus the Messiah will appear. Daniel ger alltså exakta året när Jesus Messias ska komma och visa sig. This is one of the most precise and exciting prophecies in the Old Testament. Det här är ju en av de mest precisa och mest upprymda profetierna i hela Gamla testamentet. And many of us have been robbed of this passage. Och många av oss har blivit bestulna på det här stället, bibelstället. It gets turned into the Antichrist Det är liksom vänds till att detta skulle vara antikrist. when it's actually about the Jesus Christ. När det är egentligen om Jesus Kristus. This is an amazing passage. Det är en fantastisk avsnitt. So then in verse 26, Så i vers 26, we'll just read the first sentence. vi ska bara läsa första meningen. After the 62 sevens, the anointed one will be put to death and will have nothing. Efter de 72 veckorna, eller 62 veckorna, eller 62 gånger 7, kommer han som är smord att förgöras och försvinna. So that does happen to Jesus. Det hände med Jesus. Now notice the second half of verse 26. Kolla nu på andra hälften av vers 26. The sentence starts with the people of the ruler. Både staden och helgedomen ska bli förstörda av folken. It's different wording in Swedish. Yeah. Okay. Ja. Well, that's not helpful. Till folket och regenten. Och staden och
helgedomen ska förstöras av folket till den första som kommer. Oh, yeah. Makes sense, right? Got it. Okay. It's the same meaning, but the words are in a different order. Yeah. Okay. Well, what I've done, and I don't know if it will help you, Vad jag har gjort, jag vet inte om det kommer hjälpa er. is I took the first sentence of verse 26, Jag tog första raden i vers 26. where it talks about the anointed one being put to death. Där det står att den som är smord ska dödas. And then I've separated that by a line from the second half of the verse. Och sen har jag liksom separerat det med ett streck ifrån andra hälften på versen. Because the first part, it's talking about the anointed one, and he's being put to death. För den första delen av versen talar om den som är smord och att han ska dö. And then there's a subtle change in the topic. Och sen så ändrar man liksom ämnet. Because the anointed one is dead over here. För den som är smord är död här borta. So we're not talking about him now. Nu pratar vi inte om honom längre. So now we're talking about something else. Nu pratar vi om något annat. And it talks about the people of the ruler who will come Det står om folket till den första som ska komma and destroy the city. och förstöra staden. The people of the ruler who will come will destroy the city and the sanctuary. The end will come like a flood. War will continue until the end, and desolations have been decreed. Både staden och helgedomen blir förstörda liksom första som ska komma. Slutet kommer genom en stormflod och den fastställda ödeläggelsen fortgår ända till krigets slut. The historical way to understand this Det historiska sättet att förstå detta is that the people of the ruler är att förstens folk would be like saying the Roman armies under Titus, the Roman general. skulle kunna vara, om man tänker sig, den romerska armén under Titus som är chef. Which will come and destroy the city and the sanctuary. Som kommer och förstör staden och helgedomen. See, the anointed one has been put to death. För den som är smord, han har ju dödats. That's one prediction. Det är en förutsägelse. Then the next prediction is that there are people who will come and destroy the city and the sanctuary. Men sen nästa förutsägelse är att det finns ett folk som kommer att komma och förstöra staden och helgedomen. See, there's a series of predictions happening. Det är en rad av förutsägelser som är här. First, he predicts 490 years Först så förutsäger han 490 år of grace av nåd to get your act together, för att liksom få till det och få det rätt. and that there will be an edict to restore Jerusalem, Att det ska bli ett påbud om att återupprätta Jerusalem which will start the clock, som kommer att starta klockan. and it will go for 483 Det years, kommer att hålla på i 483 år and the anointed one will appear. och så kommer den smorde And then he'll be put to death. och så kommer han att dödas. Then, at some point, there will be a destruction of Jerusalem. Men sen vid någon punkt så kommer det vara en förstörelse av Jerusalem. So it's prediction, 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 prediction. Förutsägelse efter förutsägelse. So they're stacking up. De liksom samlas på varandra här. Then in verse 27, Vers 27. we're back to talking about Jesus again. Vi är tillbaka och talar om Jesus igen. And it says, he will confirm a covenant with many for 1/7. För en veckas tid kommer han att sluta ett starkt förbund In med the, många. in the middle of the 7, he will put an end to sacrifice and offering. Under en halv vecka avskaffar han både slaktoffer och matoffer. So we have our leftover 7. Vi har den 7 som är kvar. Right here is our leftover 7. Här är våra 7 år som är kvar. And if you're a futurist, 7 som är kvar. Ja. Om du är en futurist, you take this leftover 7 då tar du de här 7 överblivna åren and you put it over here. och då lägger du dem här. And this is about the future destruction of the world. Och det handlar alltså då om den framtida förstörelsen av världen.
So you disconnect it from the 490 years, Så du tar och klipper av det liksom från de 490 åren. and you take those 7 years and you move them about 2,600 years into the future. Och du tar de här åren och bara flyttar dem då 2600 år fram i tiden. To maybe happen someday in our future. Som kanske händer någon gång i vår framtid. There's another option. Det finns en annan möjlighet här. If you keep the 7 years attached, Om du liksom håller kvar de här 7 åren här, it says that he will confirm a covenant for 7 years. så står det att han kommer att bekräfta ett förbund under 7 år. So Jesus shows up, Så Jesus kommer, and there's 7 years left over, och så är det 7 år kvar. and he shows up showing that Israel still has a covenant with God. Och han kommer och han visar att Israel fortfarande har ett förbund med Gud. As the Messiah, he is confirmation of that. Som Messias är han ju en bekräftelse på detta. And it says that in the middle of the 7, which would be 3.5 years, Och så står det så här att i mitten av det här 7:an då, det skulle vara då 3,5 år, he will put an end to sacrifice and offering. så kommer han att göra ett slut på offer. So he shows up at 30 years old Han kommer alltså 30 år gammal as the Messiah, som Messias, which confirms that they have a covenant with God. som bekräftar att de har ett förbund med Gud. He ministers for half of 7 years, Han betjänar dem i hälften av de här 7 åren. and then he dies on the cross, Så dör han på korset. which puts an end to sacrifice and offering. Och det gör ett slut på offer och ja, God is no longer paying attention to sacrifice and offering. Gud bryr sig inte längre om offer. So he ends it between God and Israel. Så han avslutar det här mellan Israel och Gud. So that brings you to 30 AD. Det ger dig alltså då 30 efter Kristus. But you still have a 3.5 years left over. Men du har fortfarande 3,5 år kvar. If we remember, it's the whole 490 is about grace. Om vi kommer ihåg det, att det här 490, det handlar om nåd. Do you remember this passage from Matthew 18? Kommer ni ihåg det här avsnittet från Matteus 18, It's verse 21. vers 21? Peter comes to Jesus and asks, Jesus kommer till Jesus och frågar: Lord, how many times shall I forgive my brother who sins against me? Up to 7 times? Och då frågar han så här: hur många gånger ska jag förlåta min broder som syndade mot mig? Upp till 7 gånger? What does Jesus say back to him? Vad säger Jesus tillbaka till honom? 70 times 7. 70 gånger 7 gånger. Many of us, we've heard preachers use this verse Många av oss har hört predikanter använda den här versen. to say that we should have infinite forgiveness. Det är som att man använder att vi skulle ha en oändlig förlåtelse. 490 is a infinite, giant, made-up number. It's a made-up number. Det är en påhittad siffra. Jesus is actually calling them back to remember Daniel 9. Jesus kallar dem tillbaka, påminner dem om Daniel 9. What he's saying is, Och han säger det: you should be as forgiving as God, ni borde vara så förlåtande som Gud är, who gave you 490 years of grace. som gav er 490 år av nåd. So what we have left is 3.5 years of grace left in this prediction. Och vad vi har kvar är 3,5 år av nåd kvar i den här förutsägelsen. The last 3.5 years of grace, De sista 3,5 åren av nåd, ending in 33 AD, som slutar 33 efter Kristus. historically we understand that this leads us Historiskt så förstår vi att det här leder oss till
to the martyrdom of Stephen. Till Stefanus martyrskap. Yeah, wushiki. I can translate wushiki. Yeah. Det skulle jag kunna översätta. But that's when we see the church move into a whole new place. När vi ser församlingen röra sig in i en helt ny plats. It's at that point that the Jewish religion Det är vid den punkten den judiska religionen officially rejects Christianity, officiellt avvisar kristendomen, puts the first Christian to death, dödar den första kristna and rejects the gospel. och avvisar och säger nej till evangelium. From there, the church begins to spread outside Jerusalem, Och från där så börjar församlingen att spridas utanför and Jerusalem. Christians begin to go throughout the empire. Och kristna börjar röra sig ut i hela kejsardömet. That is a massive transition point for church history. Det är en stor övergångsperiod, punkt för kristendomen i historien. This is an amazing prophecy. Det är en fantastisk profetia. There's so much detail in here. Så mycket detaljer i det här. And the way that most people have been taught to read it Och det sättet som de flesta har blivit lärda att läsa det is that when you get to 27 AD, är att när du kommer till 27 efter Kristus the Jewish people rejected the kingdom, så säger det judiska folket nej till Guds rike. that God hit the pause button Och då så trycker Gud på pausknappen. and took the last 7 years and threw it into the future. Tog de sista 7 åren och kastade in dem i framtiden. And someday the Antichrist will fulfill it. Och en dag så kommer Antikrist att uppfylla det här. That's why they need a rebuilt temple in Jerusalem, Det är därför de behöver ett återuppbyggt tempel i Jerusalem. so they can start the animal sacrifices again, Så de kan börja med djuroffer igen. so that after 3.5 years, Så efter 3,5 år Nikolai Carpathia can stop the, a couple of you know, så Niklas Karpeta can stop the sacrifice in that temple. kan komma och stoppa blodsoffret i det här templet. Even the idea that he's put to death, Även den här tanken att han dödas, they connect that to the Antichrist having a mortal wound to the head, och de sätter ihop det med att Antikrist skulle ha ett dödligt sår på huvudet and then being resurrected. och att han sen återuppstår. So the Antichrist has to copy everything Jesus does. Så Antikrist skulle då kopiera allting som Jesus har gjort. Eller gör. Now there's one more verse at the end of this chapter, En vers till i slutet på det här kapitlet. and it talks about, it says at the end, it says, I slutet så står det så här. and at the temple he will set up an abomination that causes desolation till the end that is decreed is poured out on him. This is the last verse of På Daniel. skändlighetens vingar kommer han som vanhelgar ända till fram till det fastställda slutet drabbar honom. This is a very complex statement. You probably have some little margin notes there that even tell you in the margin. Ni kanske har lite, det är en väldigt komplext uttalande det här. Och ni kanske till och med har någon liten anteckning där i marginalen. And it may have another way of translating it, Och ni kanske har ett annat sätt att översätta det här. because this is a complex sentence. Det här är en mycket komplex mening. What helps us understand it Vad som hjälper oss att förstå det, is that Jesus specifically talks about it. det är att Jesus talar specifikt om det här. In Matthew 24, verse 15, I Matteus 24:15
Jesus says, when you see standing in the holy place När ni ser att det står på den heliga platsen, the abomination that causes desolation, ändligheten som skapar förstörelse, spoken of through the prophet Daniel, som Daniel har talat om. let the reader understand, Låt läsaren förstå. then let those who are in Judea flee to the mountains. Låt då de som är i Judeen fly till bergen. So Jesus is now quoting the last sentence of Daniel 9. Så Jesus, han citerar nu sista versen, meningen i Daniel 9. He says this is important to understand. Det här är viktigt att förstå. When you see the abomination that causes desolation, När ni ser den vanhälliga självligheten, flee to the mountains around Judea. då ska de som bor i Judeen fly upp i bergen. Now, is he talking to us, the modern reader? Talar han till oss, vi som är moderna läsare, As I joked last night, som jag skojade igår kväll. what do you do if you live in Sweden and not Judea? Vad gör du om du bor i Sverige och inte i Judeen? He didn't tell you where to run. Han har inte sagt att du ska springa. Where do you run and hide from the abomination? Var springer du och gömmer dig för den här självligheten? Also, this is not the name of something. Det här är inte namnet på något. It's not the abomination of desolation. Det är inte förödelsens styggelse. It's the abomination that causes desolation. Det är styggelsen som förorsakar förödelse. Now, what is desolation? Vad är förödelse? It's a destroyed, empty place. Det är en förstörd, tom plats. Now, what would be an abomination that could cause desolation? Vad är det för en förödelse som skulle kunna, styggelse som skulle kunna skapa en förödelse? In the parallel passage, I parallellstället, in Luke chapter 21, i Lukas 21, Jesus tells us the answer. så säger Jesus till oss svaret. In Luke 21, verse 20, I Lukas 21 och 20, he says, when you see Jerusalem being surrounded by armies, säger han att när ni ser Jerusalem omringat av härar, you will know that its desolation is near. då ska ni veta att dess ödeläggelse är nära. Then let those who are in Judea flee to the mountains. Då måste de som bor i Judeen fly upp i bergen. Luke 21, he tells you what the abomination is. Här i Lukas 21 så talar han om vad styggelsen är för någonting. It's the enemy armies surrounding the city. Det är fiendearméer som omringar staden. They are the abomination coming to cause desolation. De är styggelsen som kommer för att ödelägga. We've heard lots of stories of the abomination of desolation. Vi har hört många berättelser om förödelsens styggelse. Maybe it's an idol that will be set up, Kanske att det skulle vara en avgud som man sätter upp. or maybe it'll be a name for the Antichrist. Eller kanske ett namn på Antikrist. But Jesus quotes from Daniel, Men Jesus, han citerar från Daniel. and he says, when you see the abomination approaching, Han säger att när du ser att den här styggelsen närmar sig, that will cause desolation, som kommer att ödelägga, it's time to flee to the hills. då är det dags att fly upp i bergen. And what is the abomination? Och vad är då styggelsen? The enemy armies. Det är ju fiendearmén. This is not complicated. Det är inte så komplicerat. It's incredibly simple for the first century reader. Det här är otroligt enkelt för den som är läsare på första århundradet. The abomination that causes desolation was the Roman armies. Styggelsen som orsakar ödeläggelse var alltså de romerska armén.
not that complicated. Det är inte så komplicerat. So we've looked at the Daniel 9 Jag tittar prophecy. på Daniel 9-profetian. Now that's probably a complicated piece. Det är antagligen den mest komplicerade delen. But there were 3 other characters that we needed to look at. Men det var 3 andra karaktärer som vi behövde titta på. The Antichrist, Antikrist, the beast, odjuret and the lawless one. och den som är laglöshetens människa. These were going to go much quicker, okay? Det kommer gå mycket fortare. We'll start with the Antichrist. Vi ska börja med Antikrist. If you turn to 1 John, Det går till första Johannes. the Antichrist is only mentioned Så Antikrist nämns bara in 1 John and in 2 John. i första och i andra Johannes. The term Antichrist does not appear in the book of Revelation. Termen Antikrist finns inte någonstans i Uppenbarelseboken. And that might be a surprise to some of us, Kanske är någon förvåning för några av oss. but it's nowhere in the book of Revelation. Det finns ingenstans i Uppenbarelseboken. In John's letters, I Johannes brev you will see that he refers to the Antichrist as a spirit. då kommer du se att han refererar till Antikrist som en ande, Not as a one world ruler. inte som en världshärskare. There was an understanding, there was a challenge in the first century. Det fanns en utmaning under första århundradet. There was a group of false teachers Det fanns en grupp av falska lärare, known as the Gnostics. de som var gnostiker. And one of the things that they taught En av de sakerna som de undervisade om, was that Jesus did not come in a physical body. de sa att Jesus inte kom i en fysisk kropp. The Gnostics believed that the physical world was fleshly and evil. Gnostikerna trodde att den fysiska världen var kötslig och ond, And that the spiritual world was higher and greater. och att den andliga världen var högre och bättre. So they did not believe in a Jesus who had a physical body. Så de trodde inte på en Jesus som hade en fysisk kropp. The problem with that teaching Problemet med den undervisningen, is you don't have a Jesus with blood to create a new covenant. du har ju ingen Jesus med blod som kan skapa ett nytt förbund. His physical body can't actually die for you. Hans fysiska kropp kan ju inte dö för dig. He's just sort of a ghost. Han är någon slags spöke. So the beginning of 1 John, Så början på första Johannes, we can see that John is writing against the Gnostics. så ser vi att Johannes skriver emot gnostikerna. He says, that which was from the beginning, Det som var från början, which we have heard, som vi har hört, which we've seen with our eyes, som vi har sett med våra ögon, which we looked at and our hands have touched, som vi har tittat på, som våra händer har rört vid. this we proclaim concerning the word of life. Det är vårt ärende, och det är det vi proklamerar. Det rör livets ord. And then in verse 3 he says, Och i vers 3 säger han, we proclaim to you what we have seen and heard. det vi har sett och hört förkunnar vi för er. He's saying, look, I am an eyewitness Kom igen nu, jag är en ögonvittne to a physical Jesus. till en fysisk Jesus. I have seen him, I have heard him, I have touched him. Jag har sett honom, jag har hört honom, jag har rört vid honom. So now let's see about this Antichrist. Ska vi se då vad det här är med Antikrist. In chapter 2, verse 18, Kapitel 2, vers 18. dear children, this is the last hour, and as you have heard that Antichrist is coming, even now many Antichrists have come. This is how we know it is the last hour. Mina barn, detta är den sista tiden. Ni har hört att en antikrist ska komma. Och nu har också många antikrister trätt fram.
Och av detta förstår vi att det är den sista tiden. So here he speaks of Antichrist is coming. Even now many Antichrists have come. Här talar han alltså om att antikrist ska komma, även om många antikrist har kommit. And then down in verse 22, he's going to explain a little more. Och i vers 22 så förklarar han lite mer. Who is the liar? It is whoever denies that Jesus is the Christ, that such a person is Antichrist, denying the Father and the Son. Vem är nu lögnare, om inte den som förnekar att Jesus är Kristus? Den är antikrist som förnekar Fadern och Sonen. He's going to get clearer in chapter 4, Han blir tydligare i kapitel 4, verse 2. vers 2. This is how we can recognize the Spirit of God. Every spirit that acknowledges that Jesus Christ has come in the flesh is from God. Chapter 4, verse 2. Vers 2, kapitel 4. Så kan ni se vilken ande som är Guds. Varje ande som erkänner att Jesus Kristus har kommit i mänsklig gestalt är från Gud. But every spirit that does not acknowledge Jesus is not from God. This is the spirit of Antichrist, which you have heard is coming and even now is already in the world. Men den ande som förnekar Jesus är inte från Gud. Det är antikrists ande som ni har hört skall komma och som redan nu är i världen. And then in 2 John verse 7, Och i Johannes andra brev vers 7. I say this because many deceivers who do not acknowledge Jesus Christ as coming in the flesh have gone out into the world. Any such person is the deceiver and the Antichrist. Många bedragare har gått ut i världen, sådana som inte vill erkänna att Jesus Kristus har kommit i mänsklig gestalt. Där har ni bedragaren, antikrist. These are the only 4 places that mention Antichrist. Det här är de enda 4 platserna som nämner antikrist. 3 times in 1 John and once in 2 John. 3 ställen i första Johannes och 1 i andra Johannes brev. It talks about false teachers Det talar om falska lärare and many antichrists, och många antikrister. and that what they believe Och att vad de tror is that Jesus has not come in the flesh. är att Jesus har inte kommit i köttet. Mänsklig gestalt. The Antichrist teaching Antikrist undervisningen was first century Gnosticism. var första århundradets gnosticism. It's not that complicated. John never talks about a one world ruler called the Antichrist. Johannes talar aldrig om en enda världshärskare som kallas antikrist. Now, he does talk about a character called the beast, Han talar om en karaktär som kallas odjuret, and we will take a look at that. och vi ska titta på det. But the Antichrist was Gnostic false teachers. Men antikrist var gnostiska falska lärare. So Daniel 9 is not the one world ruler, it's Jesus. Så Daniel 9 är inte en enda världshärskare, utan det handlar om Jesus. And the Antichrist was a false teaching spirit called Gnosticism. Och antikristundervisningen, det var en falsk ande inom gnosticismen. I want to point something out to you for a moment. Jag vill bara påpeka någonting för er här. If you took down a concordance Om ni tog en konkordans and you just looked up Antichrist, och ni bara slog upp liksom antikrist,
you'd find these 4 verses. så skulle ni hitta de här 4 verserna. And you could just read them. Vi kan bara läsa dem. And they'd be the only places it appears. Och det kommer vara de enda ställena som finns. And they explain to you what it is. Och de förklarar för er vad det är. People who don't believe Jesus came in the flesh. Människor som inte tror att han kom i kötslig gestalt. You don't have to read Greek or Hebrew. Du behöver inte läsa grekiska, inte hebreiska. You don't have to have a doctorate Du behöver inte ha doktorerat. or read a whole bunch of books. Eller läsa en massa böcker. And you would arrive at this conclusion. Du kommer ändå hamna i den här slutsatsen. You might not know that there were Gnostics in the first century and what a Gnostic is. Du kanske inte vet vad en gnostiker är och att de var det på första århundradet. But you would get 80% of the way there on your own. Men du skulle liksom hitta 80% av det här alldeles ensam. The challenge with talking about end times Utmaningen när vi talar om ändens tid is that we think it's so complicated, är att vi tror att det är så komplicerat. and people have complicated it, Och människor har gjort det mer komplicerat. so it's intimidating. Så att det blir skrämmande. So we avoid it, Så vi tar avstånd från det. but it's not really that complicated. Men det är inte så svårt. So let's talk about the beast. Så låt oss nu tala om odjuret. But let's take a quick break first. Men låt oss bara ställa